shit alltså, vilken Loran. Röst. Lorpan. Lorpan. Hur mår du? Är det, alltså det är varmt här inne. Det är varmt här inne. Och det är ännu 26 varmare. Grader nu. Det är lite lågt för oss. Här inne så att säga. Ja, men kolla. Få höra Stortorget i Malmö då. Vilka fall. Love you, love you, love you. Vart kom du precis ifrån? Du, var väl, du har varit någonstans. Jag måste tänka nu. Men jag kom från Stockholm. Vad var jag innan det? Men jag gör ju saker ting hela tiden och det går så fort. Så att, vad var jag innan det? Jag minns inte. Har du kommit till den här punkten där du vaknar upp på ett hotell och så säger du, vart är jag någonstans? Och så vet du det inte. Du är där va? Keep a secret, ja. Loreen, du får gärna komma fram till bordet här. Här. Vi har... Man sjunger i en mic och så pratar man i en annan. Kom här. Och så får jag sitta också. Mm, ja. Det kan du få göra. Du kan slå dig ner där om du vill. Tycker ni mina byxor är för långa? Eller? Du är väldigt stilig. Hela du. Jättefina, alltså. Jättefina. Oh. Oh, det är den mycket. Där ja. Okej, okay, hallå. Hej, hej. Det lät helt fantastiskt. Vad mycket luft du har i rösten. Alltså, går upp så här i styrka. Ja, det tycker du om det? Ja, det är riktigt, riktigt fint. Jag tror Kodjo gick för jag tror han fick lite prestationsångest. Han skulle gärna... Han sitter där. Ja, där är han. Han skulle gärna vilja kunna sjunga så bra. Nej, det är klart du kan sjunga så bra. Men Loreen... Ta den där, Kodjo. Seriöst? Ja. Loreen, jag tycker du är skitgrym. Du gjorde grymt jobb, Eurovision, alltihopa. Och när du känner att du vill ha en feature med Kodjo Akolor så ställer jag upp liksom. För jag har ett stort hjärta. Jag bjuder på mig själv. Men det var grymt. Men du, Loreen, är du någonsin ledig? Eller är det bara jobb hela tiden? Nej, men jag är lite så här workaholic. Så jag är ledig när jag vill vara ledig. Mm. Och så plus, jag antar att du älskar ditt jobb. Ja, väldigt mycket. Mm. Men vi fick höra rykten om att du skulle liksom multitaska, sjunga och måla samtidigt. Ja, men sen så lättar det ju ut än vad man tror. Jag borde ha målat. Men brukar du måla mycket? Ja, gud ja. Det är så? Ja, framförallt när jag sjunger. Det är nice. Du brukar måla när du sjunger? Ja. Shit, vad grejt. Bara sitta hemma själv, även om du inte har en som är fantastisk musiker som ackompanjerar dig nu. Vad jag målar? Ja. Alltså ofta så är det människor liksom. Jag tycker de målar faces. Det är det som kommer fram. Mm. Så ansikten. Din brorsa han målar ju. Ja. Är det typ som hans konst? Nej, han är lite mörkare än mig. Han är lite mer Picasso. Ja, du kör bara faces clean liksom. Jag är också väldigt dark. Det är mycket, vad heter det? Vad fan heter det? Jag vet inte. Kolpennor. Ja, och då blir det mörkt. Men du Loreen, du har ju en chans till. Vi hoppas ju på att du ska sjunga en låt till. Då kanske du vill måla lite. Eller? Jag vet inte. Testa. Måla? Vad säger ni i Stortorget? Ska jag skita i detta och sen så målar jag istället? Ska jag måla? Det tycker jag. Tycker du det? Åh, vi har aldrig sett dig måla. Det är grymt. Okay, och så, för att då har vi det till Musikhjälpens aktion så kan någon lycklig människa där ute vinna ditt konstverk. Ja. Eller buda på det. Buda på det och förhoppningsvis... Ja. No pressure, men jag tror det blir bra. All right, Loreen. Vi kör. Loreen, live i glasburen i Musikhjälpen. Sjungandes och målandes. Sjungandes och målandes samtidigt. Det här är konstnärlig multitasking. Jag drar upp fel regel hela tiden. Det där var helt fantastiskt, Loreen. Jag tycker du ska ställa upp i... Melodifestivalen Eurovision varje år alltså. Du får gärna komma fram och visa ditt alster. Ja, det är ingen stress. Ge mig 5 sekunder. Jag har aldrig sett någon sjunga så vackert och måla förut. Okej, upp för att sjunga och sen så ner för att måla helt enkelt. Ja, men man måste ju ha någonting liksom. Och ge, liksom. Det går inte bara. Ja, jag sa att du var tvungen att sjunga in dig lite på låten först. Ja. Innan det kom till dig. Ja, alltså, men, ja, lite. Men nu var det lite så här att mikrofonen var placerad lite högre upp. Så att jag var tvungen att choose my fights. Liksom. Just det. Shit, hur länge har du sjungit, Loreen? De flesta kanske vet det. Jag vet inte. Du vet inte det? Nej. Men alltså, musik har varit lite som en sådär fristad. Jag har alltid sjungit, men jag har inte alltid vetat att jag ville bli artist. Mm. Det kom väldigt sent. Jag, all right. I början så ville jag inte dela med mig så mycket. Liksom. Jag var lite skygg och ville vara för mig själv. Och så.
Så att det kom typ när jag var 17, kanske 18 någonstans. Där var min musiklärare som bara, du kanske ska dela med dig lite av din sång. Din röst är helt fantastisk alltså. Tycker du det? Mm, det tycker jag verkligen. Mm. Gina har också en väldigt fantastisk röst. Jag vet. Men gud, nu ska vi inte jämföra mig och Loreen här. Jag bara nej, säger. Nej, jag vet det. Mm. Ja, för jag har hört det. Mm. Alltså, när hörde du mig? Nej, men jag är bra på att höra sånt. Du sjunger ibland när du tror att folk inte lyssnar. Så, när man hör något som är fint så you pay attention liksom. Mm. Nu byter vi ämne. Nu byter vi ämne. Så där höll jag på back in men the days. Först, jag råkade få liksom snegla på tavlan och du höll på med den, då trodde jag först alltså i början att du ritade en råtta typ. Det såg lite ut som det. Men jag kan se här mellan skärmarna att det håller på att bli något helt annat nu. Ja, den var jättevacker. Ja, men den är inte färdig. It's a face liksom. Oh. It's a freaking face, man. You're a true artist. No, but stop it, man. I just want to give something. Man vill ju ge någonting så att vi samlade ihop cash för dem som är behövande. Men Loreen, du får gärna sitta här och måla färdigt. Får jag det? Ja. Nej, men helt du får stanna så länge du vill. Alltså, får jag det? Ja, vi håller ju på här. Vi ska ju inte någonstans direkt. Nej, vi ska ingenstans. Alltså. Men ni är helt grymma liksom, som gör det här. Loreen, tack så mycket för att du är här och blessar oss. Tack själv för att jag fick komma. Mm. Det här är Musikhjälpen. Oh, so you're one of them freaks, get geeked at the sight of an ATM receipt. But game been peak, dropping name, she's weak, tricking off. This laws must take me for a geek, quick way to eat, deep place to sleep, rent a car for a week, trick for retreat, no. Go on the raw sex, my ace test is flawless, regardless. We don't want to get involved with all them lawyers and judges, just to hold grudges in the courtroom. I want to see your support, bro, and I support you. Den helt otroligt fantastiska, utomordentligt fenomenala Andre 3000, Outcast, Roses. Loreen, du är kvar. Jag är så kvar, det är klart. Ja, hur går det med tavlan, Loreen? Det går bra, jag tror den är färdig nu. Nu ser den jätte... Den är fantastiskt vacker. Kan du inte hålla upp den mot kameran här? Vad ska vi kalla den? Ser den fantastisk ut från Loreen? Men det kanske den gör. Jag tycker den är skitsnygg. Jag tycker den är ashäftig. Ja. Mm, den är riktigt... It's real art, man. Ja. Come on, man. It's real art. It is such a nice picture. Jo, men det är det. Jag blir så imponerad av folk som kan måla, för det kan inte jag. Inte jag heller. Jag är grym på streckgubbar, ish. Mm, typ. Med streckgubbar i art. Ja, men sen är det finns dagens barn som har överträffat mig i streckgubbar, så I don't know. Men den är skithäftig. Tycker du om den? Okej, men det är någonting i alla fall. Nu får vi hoppas på att vi får lite cash för den här. Du får signera den också, Loreen. Det här kommer ligga uppe på Musikhjälpens auktion. Gå in på musikhjälpen.se och bjud på detta originalkonstverk av Loreen. Målat i glasburen. Ja, det är one of a kind. Och den är gjorts på ett högst unikt sätt, sätt också. Mm. Får jag verkligen säga så? Mm. Eller så unikt är det väl inte. Jo. Ja, men alltså, nu hajpar vi det här som in i helvete. Ja, men det är bra. Hype that's what we're here for. Loreen, tack så mycket för att du kom hit. Tack och för att jag fick komma. Hjälp oss för att barnen i slummen ska få rent vatten. Mm. Tack så mycket. Tack och lycka själv. Till. Tack.